Eller Pringles? Som skåning tycker jag är väldigt förnedrande att säga Pringles. För att i Skåne är vi ju så internationella så vi säger Pringles. Jag vet inte vad ni andra tycker. Jag instämmer helt. Pringles? Ja. Pringles. Är ni överens? Ja, eller? Vi är inte alls överens. Nej. Hon säger Pringles och jag säger Pringles. Och det är så pass olika. Det är väldigt jobbigt. Det är bara så här, jag har lite svårt hemma och sådär, men förresten har jag, ska jag för tillfället dags att läsa en dikt som jag har skrivit, som är nu i Telia-katalogen. Nu börjar den. Du som letar efter något som hon inte redan har fått, som han önskat sig till jul, som du själv tycker är kul. Kul kan vi säga. Du har hittat rätt kanal. Bläddra på och gör ditt val. Kan man bläddra här i och leta. Titta här, en telefon. Välkomna till Massage i kvadrat. Det här är ett specialfall som heter Anders. Jag ska nu fixa hans tänder, hans naglar, hans näsa lite grann och så håret. Jag hade tänkt mig att vi börjar med tänderna. Då åker vi ner för den här roliga stolen, ja. Det var roligt, va? Ja, vi åker ner lite till då. Ja, så ja. Titta på tänderna så här. Aj, aj. Ja, det är ont. Syster, håll i honom. Syster! Det går bra, Anders. Ska vi filma i näsan lite grann? Nej, okej. Okay. Så bra ut. Mycket fint. Ska vi fixa håret lite grann? Hade jag tänkt mig en fin hårfrisyr så här. Ha lite uppåt här och så. Så. Vad tycker ni tittare?
Det är bra. Mm. Ja, vad härligt. Gå vidare till näsan. Han har ju ganska speciell näsa det här. Ska jag ta öronen istället? Vad ska jag göra då? Ska jag massera? Ja, massera. Var ska jag massera? Här. Då ska man helst bara börja trycka så här mot halsen. Känns det väldigt så här obehagligt kanske i början, men det tar sig efter ett tag.